God morgon internet! Det är fredag och det är dags för en veckospecial av En sak idag. Istället för att jag sitter och pratar om någonting som jag tycker är viktigt så har jag bjudit in en gäst som pratar om någonting som jag tycker är viktigt. Och jag ska inte göra det här introt långrandet. Jag måste bara säga att jag låter lite barsk när jag ställer den första frågan. Och det är bara för att jag och gästen hade så himla trevligt. En vacker dag kanske ni får se bakom kulisserna i inspelningen där vi sitter och skrattar gott. Men i alla fall, vi behövde ta sats och skärpa oss lite grann när det var dags för inspelning. Så att det är bara det handlar om. Nu kör vi igång. Jag läser Judith Wolfs bok som heter Digital panik. Och där är kapitel som heter Den digitala revolutionen, det digitala samhället, den digitala människan, de digitala redskapen. Jättestora grejer. Mm. Och sen helt plötsligt så slår den ner på nedslag AI och jobben och bryter loss det och gör en grej av det. Varför gjorde du det? Jättespännande, för jag har liksom inte tänkt på det riktigt. Det där var en liten snutt som jag skrev ganska tidigt när jag liksom skrev boken. Innan jag hade satt upp den här, du vet, stora bilden över vad boken skulle bli. Och sen blev det ganska tydligt att jag ville prata om ett, vad digitaliseringen är. Och lite så här förtydliga den och göra den lite mer begriplig helt enkelt. Och sen väldigt mycket om människan. När vi liksom slår upp en kvällstidning så är det väldigt mycket det här. Skärmarna påverkar barnen, vi får minskad empati, vi blir liksom stressade, vi multitaskar så att vi liksom presterar sämre på jobbet, allt det där. Den biten redde jag ut. Sen redde jag ut samhället. Filterbubblor, liksom demokratin utmanas och vi lever i liksom insnöade världar och allt det där. Vad är det egentligen vi pratar om och vad innebär det här och hur det påverkar oss? Men sen den här AI och jobben hängde liksom kvar på något vis som en liten så här svans. Men också tänker jag att den här boken har jag skrivit mycket för, eller så här, jag tänker att de som lyssnar på En sak idag har kommit liksom en bit på sin digitaliseringsresa. De liksom har ganska bra koll, tror jag, för att det är då man är intresserad av dina fördjupningar. Men här boken är lite skriven för de som kanske inte riktigt, som inte riktigt förstår vad du pratar om på En sak idag. Som liksom ett första, liksom, vägen in till din bok, kanske man kan säga. Tack för det. Ja. Och där upplever jag också att det finns en oro när jag ut och dels jobbar och föreläser, men också pratar med mina liksom, kompisar som är ännu inte har följt 40, men som märker att arbetsplatserna liksom förändras allt snabbare, det blir mycket mer liksom, digitala inslag, det ställs helt andra krav på det här konstanta lärandet och sådär. Så den hänger kvar för att det är en fråga som jag upplever liksom, gärna tas upp. Och sådär. Och det finns en väldigt oro i det. Så om då boken heter Digital panik och tanken är att man ska få minskad digital panik när man har läst den, så kände jag också att det finns väldigt mycket oro kopplat till jobbet. Eftersom jobbet är ju inte någonting som bara gör att vi kan överleva. Det är hela vår identitet, vi får struktur på livet. Många blir väldigt nervösa. Vad skulle hända med mitt liv ifall jag inte har ett jobb? Så vad säger du i det kapitlet då? Kommer alla att bli av med jobbet för att maskinerna tar över? Ja, det vet vi ju inte, Jocke. Hur digitala vi är, hur stora digitala experter vi än är, så är det ju svårt att svara på den frågan. Men jag gillar Max Tegmark som i sin liksom Liv 3.0-bok pratar mycket om, eller han ger råd till unga idag. Om man ska ge sig in och utbilda sig, vad ska man välja för typ av yrke? Och då ställer han tre frågor. Innebär yrket att man tänker utanför boxen? Så liksom kreativt tänkande. Innebär det samarbete med andra personer, den här sociala interaktionen, och så är det någonting mer som jag glömt bort. Men just den här biten tycker jag är spännande, att det som är ytterst mänskligt tror man kanske liksom kommer fortfarande vara starkt. Vi kommer fortfarande vilja gå till kanske en präst eller en terapeut när vi vill prata om meningen med livet. Vi kanske inte vill gå till en robot och sådär, prata ut så. Och just präst är ett av de yrkena som är mest liksom framtidssäkra till exempel. I motsats till fotomodell. Fotomodell hamnar ju precis överst, exakt den där liksom listningen som finns, och redovisningsekonomer och lite sådär. Så just att det finns en sån oro kring ämnet tror jag gjorde att den fick ligga kvar i boken. Men om man redan har ett jobb idag, man har inte alternativet och valet att bli präst istället. Så, kanske. Eller kändis också. Ja, precis. Spårdam ligger också. Kändis är bra, spårdam är bra. Hur kan man framtidssäkra sig själv? Men det där, vi föreläser ju ihop ibland, och jag gillar ju din take just kring det här att man måste våga ge sig ut och testa. Liksom. Och det är ju min tes väldigt mycket också. Att vi måste våga liksom, närma oss tekniken, vi måste våga prova, vi måste våga. Men som Dagny som du brukar ta som ett exempel, att liksom, 100-åringen som började blogga som liksom, 100-åring just. Mm. Och du nämner Dagny i boken också? Ja, det gör jag faktiskt. Jag gillar henne också, jag tycker hon är jätteinspirerande. Alla älskar Dagny. Ja.
Nej, men just det här att vi måste börja våga testa och internet sprängs inte om vi liksom trycker på fel knapp. Och det här ständiga lärandet som kommer krävas allt mer i framtiden. Om det är så att allt mer digitaliseras så kommer vi också behöva lära oss på ett helt annat sätt än vad vi gör nu. Vi är inte klara när vi liksom har gått ut högskolan, vi har precis börjat. Så få in det på något sätt i liksom vardagslivet och försöka trigga någon form av nyfikenhet är ju lätt för mig att säga som är en typisk utforskande personlighet. Och du är ju det också. Så för oss kommer det ganska naturligt att vi kan liksom inte låta bli. Men för alla de som inte känner att de liksom studsar upp av nyfikenhet kring vad som hänt på internet idag. Tror jag också man kan hitta sätt att få in det här liksom lärandet i sin vardag på något sätt. Så att man orkar hänga med. Du har ju också några praktiska tips på slutet här i den här boken. Mm. Vad är favorittipset? Vad är det viktigaste att göra för att hantera den digitala paniken? Ja, men det är kanske just det där. Jag har ju väldigt mycket olika tips. Ett är så här tar du kontroll över din telefon. Vissa har ju problem med liksom den biten. Jag vet att där har du liksom starka åsikter. Men jag tänker bara bort med notifications och bort med allt det här liksom onödiga som gör att vi konstant blir liksom avbrutna. Så att vi också kan liksom gå in i ett djupare liksom tänk och ett fokusmode. Dels är sådana tips. Men framförallt så tror jag att det har väldigt mycket med det här att göra. Att göra liksom lärandet till en rutin och till ett naturligt inslag. Och som man läser just så här. Forskning kring hur man bäst skapar en ny vana så är det ofta att man bakar in det i någonting man redan gör. Okej, jag dricker kaffe på morgonen när jag kommer till jobbet. Kanske är det så att när jag tar min första kopp kaffe på jobbet, landar innan jag läser mejlen så sätter jag mig och läser artiklar i 5 minuter som handlar om digitaliseringen. Man kan lyssna på en sak idag. Man kan lyssna på en sak idag. Precis. Det finns ju massa sådana där saker. Men liksom göra upp en plan för sig själv och göra det lätt att lära tror jag är väldigt viktigt också. Om man inte har den här liksom fantastiska nyfikenheten och bara tycker att det är superspännande. För det tror jag inte så många har. Framförallt inte de som läser min bok. Och de som lyssnar på den här podden har kommit långt. Det var väl ett skönt avbrott. Det här kommer jag göra om. Jag kommer försöka göra detta en gång i veckan. Och om du har någon gäst som du jättegärna skulle vilja se här. Jag har en lång lista redan, ett par inspelade och sådär. Men fyll på här nu med gäster. Och nätverket är ju stort så jag kan nog få med alla. Det här var i alla fall en sak idag. Producerat av mig, Joakim Jardenberg. Tack så jättemycket för att du tittar. Se till att följa det här nu. Det finns i alla kanaler. Och dela gärna med dig till en kompis också. Och säg att de kanske också borde titta. De har ju hela helgen på sig nu att titta i kapp. Så ses vi på måndag. Mm. Det här hoppas jag inte att du tog med, Jocke. Nej, det tar jag inte med. Eller vänta här nu, kanske det är som är viktigt. Precis, du ska göra virala filmer och ta med liksom försnacket och inget annat. Inget annat.